Det var ju under våren och sommaren som vi presenterade en stor utställning med konstnären Yael Bartana. Och när det var en dryg vecka kvar av utställningen så bestämde vi oss för att arrangera en finissage för att uppmärksamma att nu var det verkligen bara en vecka kvar med förhoppningen att få publiken att komma hit igen. Och inför den finissagen så arbetade Yael Bartana fram en helt ny performance som vi producerade här på Moderna Museet Malmö. We want to return, not to Uganda, not to Argentina, not to Syria or Madagascar. En performance som både utgick ifrån utställningen och som förde en dialog med de filmerna som visades i utställningen. Och där publiken i grupper om 30-40 personer fick gå in tillsammans med en skådespelerska som agerade en karaktär som heter Rivka, som också finns i en av filmerna. Hon är en konstnär född och uppvuxen i Israel som har blivit uppmärksammad både i hemlandet och internationellt. Hon jobbar nästan uteslutande med film, fast ibland så är det som att hennes filmer expanderar och blir också fiktiva politiska rörelser, och som i det här fallet också där en karaktär ur en film kliver ut ur filmen och framträder i formen av en performance. Utställningen var på som vanligt, filmerna rullade, men vi hade stängt ner ljudet. Och sen så var också utställningsrummet ljussatt på ett alldeles särskilt sätt. Och faktiskt så använde vi också rökmaskiner för att skapa en mer suggestiv stämning. För den här Rivka var ju inte vilken person som helst, utan hon är också en vålnad faktiskt. En person som inte riktigt delar vår tid, men samtidigt fanns närvarande. Så då så fyllde den här röken en funktion. I'm covering the traces of memory. Och sen så fortsatte hon att leda oss genom utställningen, men också tillbaka till utgångspunkten där hon sen tog precis samma position som när vi kom in och vid den sekunden inte längre hade kontakt med oss som publik. Och på så sätt skapade hon också en form av den här loopen i sitt tal. Pratar hon om att vi är fångade i en historisk loop, att vi hela tiden är tvingade att återupprepa.